Hej, Per Bolund, finansmarknadsminister. Vi ligger live här på Expressen TV. Du ser nöjd ut. Är du det med den gröna politiken? Ja, absolut. Jag tycker ju att den här vårbudgeten svarar på väldigt många av de frågor som vi behöver ställa oss i samhället nu. Hur ska vi skapa bästa möjlighet för de människor som nu har kommit till vårt land att få en snabb start och att kunna komma in, få ett arbete, få en bostad, kunna lära sig språket och integreras, få etableras i det svenska samhället? Vilken är den viktigaste åtgärden när det gäller just etablering, skulle du säga? Ja, det är svårt att välja ut en, men det är klart att vi är väldigt glada över att vi nu gör den största satsningen under väldigt lång tid på kommunernas verksamhet och landsting och regioner. För det är klart att vi vet att väldigt mycket av välfärdsarbetet och samhällsbygget sker inom kommuner och regioner. Så de 10 miljarderna kommer göra väldigt stor nytta. Sen gör vi ju också nu stora satsningar på etableringen genom att understryka att vikten av språkinlärning och att skapa många olika vägar för att lära sig svenska språket och också vägar för att komma in på arbetsmarknaden. Vi pratade precis med Vänsterpartiets Ulla Andersson här. Det fanns ju vissa saker som hon inte var helt nöjd med. Hon ville ju bland annat ha en högre kapitalbeskattning. Det här är ingenting som regeringen ville gå med på. Varför inte? Ja, vi tar ju ett steg där nu och höjer framförallt riktat mot bankerna då, skatten med en bit över 1 miljard kronor. Och det är ju för att vi ser att bankerna har goda ekonomiska förutsättningar och att de också kan bidra mer just till att bygga ett samhälle som är mer hållbart och stabilt. Men det är klart att det har ju också ett pris och man kan inte gå hur snabbt fram som helst. Men vi har ju också en utredning som just nu jobbar med att titta på en bankskatt, hur man kan faktiskt se till så att de får ytterligare bidra med en del av de vinster som bankerna. Hon tog också upp arvs- och gåvoskatten. Hur resonerade ni under förhandlingarna? Ja, vi såg ju de problem som de orsakade, till exempel vid generationsväxlingarna med företag och att det drev kapital ut ur Sverige. Vi tycker ju att det är en stor fördel om kapitalet flödar till Sverige istället och kan leda till investeringar i att bygga ett nytt samhälle, det hållbara samhälle som vi vill se. Så att det är ju inte någonting som är aktuellt från våran sida. Det fanns också i er budget på sidan 140-41 en del nedskärningar på miljöområdet. Det här kan ju inte vara någon glädje för Miljöpartiet. Vi har ju redan tidigare varit ute och just sagt att vi behöver göra en del förflyttningar över mandatperioden. Så att en del summor som vi tidigare har lagt tidigare kommer nu komma lite senare. Och det är ju sätt att ta ansvar för ekonomin. Vi hade ett ganska kärvt budgetläge där vi behövde just lägga limiter på en del verksamheter. Det vill säga att man kan inte använda alla de pengar som fanns avsatta. För att vi just behöver också ta ett budgetansvar. Och det tycker jag är självklart för Miljöpartiet. Vi har ett ansvar för framtiden och för miljön, men vi har också ett ansvar för att ekonomin ska fungera. Det här är ju en hjärtefråga. Vad tror du väljarna säger? Ja, vi väljer att se ju att det händer otroligt mycket. Vi genomförde den största höjningen av miljöbudgeten som någonsin har inträffat i svensk historia. Så vi har avsatt mycket pengar till att värna biologiska mångfalden, skydda värdefull natur, men också göra stora klimatinvesteringar. Vi samfinansierar stora investeringar för att minska utsläppen lokalt runt om i landet. Och vi har också stadsmiljöavtal för att ge kapacitet och ekonomiska möjligheter för att bygga hållbara transportmönster. Så att nu börjar det hända väldigt mycket i landet. Och det kommer vi se i fler solpaneler på våra tak genom att vi stimulerar solceller och man kommer se det i att det kommer bli mer hållbara transporter framöver. Samtidigt såg vi också nedskärningar på skolområdet, bland annat till fler anställda inom lågstadiet. Det här är ju också en profilfråga för er eftersom ni har utbildningsministern i ert parti. Vad säger du om det? Ja, den stora effekten är ju att vi har kunnat anställa många flera. Det har ju kommit stora resurser till skolan just för att vi ser att det finns utmaningar. Dels med kunskapsutvecklingen men också med att nu kommer väldigt många nya barn till Sverige som också behöver få en bra start. Och därför har vi ju gjort kraftiga satsningar på skolområdet. Det handlar ju både om att ge lärarna en bättre löneutveckling men också om att kunna få många fler anställda. Så det vi gör nu är ju en mindre förflyttning från ett år till ett annat. Så att det är ju ingen som man ska gå i taket över. Stort tack, Per Bolund.